Hej, jag heter Lena Pettersson och jag jobbar som harpist i Malmö symfoniorkester. Och jag vill visa och presentera min nya fina harpa som är en Salvi från Italien, nytillverkad. Och första gången jag spelade på den tillsammans med Malmö symfoniorkester var i Mahlers femma säsongsöppningskonserten för drygt ett och ett halvt år sedan. Och den, om ni vill veta hur det låter tillsammans med orkestern, så kan ni gå in och lyssna på Mahlers femma på det digitala konserthuset Malmö Live. En harpa har 47 strängar och 6,5 oktav, nästan lika stort omfång som ett piano. Det har 7 pedaler som reglerar tonhöjden på strängarna. Det är 3 toner på varje sträng och det är en pedal för varje grundton då. En C-pedal och det låter så här. Och nu ska ni få höra hur harpan låter i sonat i G-dur av Carl Philipp Emanuel Bach. Det var en del av en solosonat av Carl Philipp Emanuel Bach i G-dur som i sin helhet är 20 minuter lång, men vi nått fram till ett tillfälle, hoppas jag får spela hela stycket för er. Det är för att påvisa lite att det var ju komponerat för en 1700-tals instrument och som tur är kan vi ju spela det även på den här moderna konsertharpan.
Men det har ju under åren tillkommit ytterligare speltekniker som till exempel, som man kan höra i Ginasteras harpkonsert, som är alla harpisters dröm någon gång att få spela med symfoniorkester, där vi har pedalglissando. Och glissando med naglar, flageoletter. Med den moderna konsertharpan så kan man få fram en mängd olika klangeffekter som man till exempel som kompositör inte ska vara rädd för att använda, så att harpan kommer till sin rätt i alla sammanhang klangligt. Och nu ska jag spela Chanson dans la nuit av Carlos Salcedo, spansk harpist och kompositör. Ja, det var en solostycke från Carlos Salcedo som har komponerat många stycken för harpa, och det är en fantastisk harpkompositör. Ni kanske undrar varför det alltid står en väska bredvid harpan. Så vill jag gärna förklara då att det är ett helt set med strängar i den väskan. Om det skulle vara så att det går en sträng. Det är ändå 47 strängar att hålla reda på. Och de ligger i en specifik ordning här i, så att jag snabbt kan hitta. För det kan vara så att det går en sträng som det gjorde för några år sedan. Men det var i gamla konserthuset. Hela orkestern satt på plats. Publiken satt på plats, fullsatt. Dirigenten stod på plats. Alla satt på plats. Och jag skulle börja spela en soloton, och precis då så går den bassträngen, det bara säger pang. Som tur var hade vi inte precis börjat spela än, men jag var tvungen då att snabbt leta reda på rätt sträng, sätta på den strängen, och då går bassträngen in till också, och den stressen man känner då, den ja, är obeskrivbar. Och då fick jag sätta ytterligare en sträng. Men som tur var så applåderade alla glatt och hjärtligt efteråt. Och vi kunde komma igång allihopa med konserten. Nu vill jag tacka så mycket för uppmärksamheten. Och hoppas innerligt att vi ses snart igen.
här på Malmö Live konserthus. Tack så mycket. Hej då!